Eller 20B, jag glömde, förlåt. Jag glömde där i första. Okej, vi gör det där nu då. Vi har x. Den är mina. X, så där är det 1. Så. Multiplicerar med x. Och där är med x upphöjt till 2. Så där är med 2x. Så där är med 4. Multiplicerar x och där med 1. Okej. Okay. Distributivlagen. Den multiplicerar med den så har vi x upphöjt till 2. Och sen den multiplicerar det. Så där är med x. Och det är samma här. Den multiplicerar med den. Så har vi där med x upphöjt till 3. Och den multiplicerar med den. Så har vi x upphöjt till 2. Och då får vi också den här. Vi kanske kan använda en annan. Den multiplicerar med den. Så vi har negativ 2x upphöjt till 2. Och den multiplicerar med den. Så får vi negativ 2x. Och tar jag en annan penna. Rätt kanske. Så vi har negativ 4x. Sen negativ 4. Och jag går tillbaka till. Så har vi negativ. Och den här blir 0. Den och den och den är 0. Vi har negativ 6x. Så vi har. Vi har x upphöjt till 3. Så vi har negativ 7x. Den och den och den är negativ 7. Så negativ 4.